Ja, så nederen det her. Det er strammish. Hvad er der sket så? Ja, for ser man. Og er det op. Så bliver man skruer. Would you care to show? Langt ind i kroppen. Up we go. Ej, en time? 5 minutter. En time? En time? Zit er voor je aan? Ikke det godt for det, man. Men you're spent. There we go. Nice. Fruit, vakken fruit brew. Tja, han ser bom. Det var en frusker. Det er vakken bom. Yeah. Og den gjør det klare? Yes. Jo. Silex og Das Tour Manager. Sorry, sommer, sole. Här är Vespa Lounge, backstage area, gator. För vid om vi kommer få fixa gitarren till hans så är allt cool vid stärrigar. Grønne løper. Det er grønne. Det er grønne løber. Hick för mig det var här. It's Mr. Sasha. Yeah, very good. Sehr gut. Den bare for blade, det skal det. Strunchen är som över. So I hope you told your bands what's going on here so that they can come here because these people are only here for the bands. So Tider from the Faroe Islands. I used to have long hair. I'm still the same guy. no. That's you! Yeah. You used to have long hair, but now you got a job as well. Yes. Yeah. Så det hans är klara. Ja, hashtagga vacken. Og klar som man kan bli. Förbanna gott. Nu får jag börja döma. Först bara för att nu kvar lite till hända vägen.
Första dagen Metal Battle i Vestern. Det var dant balkar som kan ett lot till tjej som min bein är rättliga fucka jag nu. Det var det. Så nu är jag vid hem till campen, slappa av. Kanske locka så liksom kanske kommer networka sen ner i VIP bar och sånt. Och så annars till sång och så är en nystar march ta ett därifrån 11:02 så det här vill jag aldrig ut. How much? Very nice, how much? Do I make you only, baby? A chair. The carnage that is fucking. Coffee, man. Are you gonna join us for coffee, man? Yeah, dude. Let's go get coffee and some fucking food, dude. Yeah. Det var skitasken jag gör mig. Fucking walk it up. Like a monk. Det får jag räkna mig. Now the mud festivals have begun. Yes. Day number 2. Doing some more voting. And drawing. And drawing. We're done at 2 o'clock. Gonna be a draw. See what they did there? We're gonna be done at 2 o'clock. And then we can relax a little bit more. But first, a few bands. Som blev druckna i tälten och så jag finns ju innevis tja Metal Battle Holland. Yeah. Har vi med egna kamera. Mr. Fancy Pants. What do you like eggs in the morning with sausage or bacon maybe? Yes, please up. Okay. We arrange that. Some eggs. Egga. And some sausages for our furry's friend, so that he can sleep high and dry and has a full belly in the morning. Thank you very much. Så sitter vi ska i VIP-bar av Vacken. Upp i grön. Men jag hade velat se att asylexamen finns näck på fru. Kallar det? Det hade jag iPhone. Jag hade ska hem nu. Vill du hem nu, vad är? Jag vill inte hem, jag vill bara ha sunchen att komma in i tälten. Ja, så Theo och Andreas skulle lite bättre. Ja. Kan du logga? Inte så mycket det. Ja. Macht ihr ja. Ich will da nicht, dass du wieder. Have a good.